Välkomna till Raka Rör med Jeff Ahl. Och i dagens avsnitt ska vi prata om återvandring. Ni vet ju att jag har pratat om att vi skulle gå igenom återvandring igen i en sån här serie som jag gjorde tidigare med flera olika delar. Vi kommer att göra det igen här nu, där ni och jag får möjlighet att interagera, ni får möjlighet att ställa frågor i kommentatorsfältet och som vanligt så svarar jag i mån av tid, men det här kommer jag prioritera så jag kommer att besvara alla frågor som har med återvandring att göra, ska tilläggas. Ni som har följt den här kanalen länge vet vad jag tycker om frivillig återvandring som enskilt verktyg. Jag säger inte att frivillig återvandring inte är en del av lösningen, det har jag aldrig sagt och kommer aldrig säga. Frivillig återvandring kommer absolut vara en del av lösningen, men det kan inte användas som ensamt verktyg. Och idag ska vi prata om det förslag som ligger på bordet, för nu har vi äntligen, inte ett färdigt förslag, men en utredning och jag vet ändå vad den här utredningen kommer landa i, på ett ungefär, på grund av den debatt som har förts. Vi ska börja med det positiva först. för Det är alltid ett väldigt gnäll på att så fort man kritiserar vad Sverigedemokraterna gör eller inte gör så säger de att det bara kritik. Nej, det är inte bara kritik. Det har jag aldrig gjort. Och jag vill påminna till er som inte vet om det, jag är alltså partipolitiskt obunden med numera, lämnat AFS. Anledningen till varför jag lämnat AFS, det borde ni som är insatta veta om varför vid det här laget. Men för er som inte vet varför så gjorde jag ett poddinslag om det här med Andreas Fejmark som också lämnade AFS samtidigt som mig, i lögnarnas tempel med Kristoffer Dulny, den som är intresserad får ta reda på mer där, jag tänker inte sitta och prata om det mer, det är gammalt och glömt för mig nu, men den som nu verkligen vill veta, ta reda på det där. Så jag är alltså partipolitiskt obunden, jag företräder inget parti, har inga partipreferenser så att säga just här och nu, utan jag kollar på politik för, för vad förslagen är. Men vi börjar med det positiva, så alla Heja Jimme-människor där ute får det till sig. Det är jättepositivt att återvandringsfrågan äntligen lyfts upp. Det här är en kritik som jag och många andra framstående nationalistiska debattörer har lyft flera gånger det och medborgarskapsmoratorium, vilket vi också snart kommer till. Nåväl, det är det som har påverkat och ni där ute som hjälper till Även du som kanske bara har 50 följare på Twitter eller som har en liten skala intresserad... Eh, intresserad politiskt intresserad... Eh, intresserade, ska jag säga. snubbla på orden här. Människor på Facebook. Ni hjälper också till. Många bäckar små, älvar, forsar och så vidare. Till sist får man en tillräcklig kraft framåt. Det är bara tillsammans vi kan göra skillnad. Och självklart är det så också, om ni pressar Sverigedemokraterna som jag sagt förut, ring, mejla, eller gör vad som helst så hjälper ni till. Allt som görs hjälps till. Väljare som bara är nöjda kommer aldrig någonsin få den förändring de vill ha därför partierna är slöa. Men på grund av att Sverigedemokraterna har utsatts nu för press från framstående nationalistiska debattörer i hela rörelsen, inklusive alla er sympatisörer som har vädrat ert missnöje, så kommer det här nu. Och vad är det positiva då? Jo, åsiktskorridoren flyttas. Nu normaliseras återvandringsdebatten ordentligt. När jag spelar in det här ska jag säga att jag inte riktigt vet vad Socialdemokraterna har svarat på det här ännu, det har inte riktigt framkommit. Jag misstänker att de inte kommer att eh, kommentera det. Jag ska för säkerhets skull bara gå in här på Twitter nu och så kollar vi det absolut senaste. Så ska vi se då, Magdalena... Magdalena... Det kan vara så att jag klipper här nu för att korta ner när jag letar. Nej, nu får vi upp en nära. Ehm, nej, det har inte kommenterats från Magdalena Anderssons sida. Och eh, varför då? Det vet alla som har följt den här kanalen nu. Jag har diskuterat varför Socialdemokraterna är i plågor. De vet inte vilken fot de ska stå på i migrationsfrågan längre. Ska de leka Följa John och göra allt som Sverigedemokraterna gör? för att neutralisera migrationsfrågan och få fokus på andra frågor för att vinna nästa val? Eller ska man satsa... och det är då i syfte att vinna tillbaka de arbetarväljare man har förlorat till Sverigedemokraterna. Eller ska man satsa på det allt mer riskabla kortet att försöka kämpa om invandrarrösterna med partiet Nyans och fler invandrarpartier som kommer för Nyans representerar en liten klick av invandrarna och det behövs många fler partier för att på allvar Socialdemokraterna ska känna sig hotade, men de är inte dumma i huvudet, de vet om att det kommer att komma. För invandrarna som grupp är väldigt splittrad. Nåväl, de kommer att leka Följa John tror jag, det... det har de delvis redan gjort och jag tror det är en... de har inget val helt enkelt, de kommer aldrig kunna konkurrera med Nyans från här utan att skrämma bort andra väljargrupper. Nu ska vi inte prata om det. Vi fortsätter att prata om förslaget här. Det är en annan sak som är oerhört positiv med det här förslaget, positivt med det här förslaget och någonting som jag varit väldigt orolig för om det här förslaget, eller när det här förslaget skulle komma, för det förstod jag att det skulle göra. Nu kom det tidigare än vad jag trodde och det är på grund av att det pressas om det. Men, förslaget omfattar Mest troligt, i alla fall som, som utredningsdirektivet är, är utformat, så kommer det röra med dem med uppehållstillstånd och de med dubbla medborgarskap. Jag personligen tycker ju att alla de här typerna av förslagen också ska beröra dem med enkelt medborgarskap, för det går ju såklart att få medborgarskap i sitt forna hemland igen, eller om man har ett avtal med ett kulturellt närstående tredje land. Och Det har jag också tagit upp tidigare och jag kommer ta upp det senare då, i den här serien jag avser att göra. Men det här är ett stort steg i rätt riktning, framförallt för narrativet, åsiktskorridoren cementeras nu. Som jag sagt flera gånger, den gamla åsiktskorridoren är krossad, den är söndersmulad, den finns inte längre kvar. Det måste folk där ute känna, börja känna här nu. Och det är viktigt nu att ni på era arbetsplatser, på middagar och där politiskt korrekta människor tidigare har kunnat sitta och helt ostört om det inte varit någon som var väldigt, väldigt modig och våga säga emot. Säg emot nu! Det, det, är inte, det är inte de som äger narrativet längre, kolla hur debatten ser ut, det går inte att känna igen debatten. Backar du tio år, så hade varenda svensk ledande politiker idag varit naziststämplad. Ja, förutom Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Centerpartiet. Men i de andra partierna hade i princip alla varit naziststämplade idag. Med tanke på hur de formulerar sig. Det måste man förstå, det är väldigt viktigt, vi har en vindomkastning som inte är av denna värld. Men om vi inte trycker på, då kommer inte de sakpolitiska förändringarna. Men det här är viktigt, man pratar nu om medborgarskap, man har öppnat Pandoras ask, det här är ett första steg på vägen. Nu då, till de mer negativa sakerna. Varför frivillig återvandring som enskilt verktyg är helt värdelöst? Ja, vi gör så här. Vi lyssnar själv vad Sverigedemokraterna säger och vad Moderaternas äh, migrationsminister säger om det här och när de jämför med Danmark. Vad är det som indikerar det? Alltså att de skulle vilja återvända för att de fick mer pengar? Har ni sett några tecken på det? Jag tänker, I Danmark är det ju typ 200 personer per år. Ja, 400, tror jag, i snitt. Hittills i år så är det är typ har 223 återvänt. Ja. Man ska komma ihåg att utanförskapet är betydligt större i Sverige än det tycker i Danmark. Jag tycker ändå att man ska konstatera att det var två stycken totalt förra året i Sverige. Och I Danmark har man haft de senaste åren i snitt 400 per år. Det är en ganska stor skillnad om man också beaktar befolkning och också hur många man har med eh, som är utrikesfödda. Okej. Okay. Vad man säger är att Danmark har 400 i snitt per år som återvandrar, de är med uppehållstillstånd och, och dubbla medborgarskap. Det är ju jättelite, nu har inte Danmark tagit emot jättemånga, men de har ett stort problem, det räcker inte för dem heller, för de har fortfarande problem, de också. Om än inte i vår omfattning. De är faktiskt mer illa där än oss, och det har jag tagit upp tidigare. Och det beror på att de upplever verkligen den kokta grodan, och det gör inte vi i samma utsträckning. Nåväl! Okej då, vi är ju mer än dubbelt så stort land om vi räknar till befolkningen. Så visst, det kommer ju antagligen bli fler än 400. Antagligen kommer det vara ett större belopp som delas ut i Sverige, vilket såklart också kommer rendera i fler. Och vi har en annan situation, det håller jag med om Ludvig Aspling säger. Så visst, kanske ännu fler. Vi säger då för att räkna väldigt positivt, och det här är mer än vad jag tror själv, men vi säger att 2000 per år då väljer att frivilligt återvandra. Okej, okay. när eh, jag var med i AFS så gjorde jag, och med viss hjälp från övriga, men i huvudsak jag själv, en uträkning baserad på en mängd eh, faktorer. Hur många man skulle kunna använda, eller hur många som skulle kunna få medborgarskap indragna via rättsprocesser. Vilken kapacitet migrationsverket har idag och hur mycket man skulle kunna öka den successivt och så vidare för att få iväg människor som är legala, som är här och eh, som är här med uppehållstillstånd med mera. Och då en halv miljon inom sex år. Vi håller oss till det här sex år. Vi kan dra ut det till tio år då. Men vi säger att vi fick iväg en halv miljon på tio år. Och då pratar vi om sådana med både medborgarskap och uppehållstillstånd. det här med tvingande återvandring. Och det här skulle maximalt kosta någonstans, det är lite svårt med inflationen, men säg någonstans mellan 50 till 80 miljarder skulle jag tro. Ungefär. 500 000. Mm. Men om vi då ser de här 2 000 per år, vilket är högt räknat, mycket högre än vad jag tror ska jag säga och vi kommer ju snart få se vad det blir också så kommer det ta 250 år att komma upp i en halv miljon och en halv miljon det är först då vi kommer börja se effekt med tanke på hur många som har kommit hit. Det räcker inte, återvandringen ska ju såklart fortsätta efter de här sex åren jag då räknade på, men det räcker inte, det räcker absolut inte och nu som sagt så är det, det tar tio år alltså, för att ta i lite grann. Men 250 år alltså då, om man gör det bara med frivillighet och den här glädjesiffran som jag inte ens själv på. Och det tar 500 år om vi pratar om en miljon, vilket mycket väl kan sluta i beroende på hur många som har dubbla identiteter och så vidare för det är högst oklart hur många som faktiskt är här. Sen har vi ett annat problem med den här regeringen. Jättebra att man nu tar ett, ett, ett litet steg i rätt riktning i alla fall, på olika sätt, men det spelar ju ingen roll, man har ju fortfarande inte fattat det enskilt viktigaste beslutet i en lång kedja av beslut som krävs för att få en nettoåtervandring som Jimmy Åkesson pratar om. Och jag har tjatat om det, jag kommer fortsätta chatta om det, dels för att det ska gå in och för att ni där ute ska chatta om det till era nära och kära och dels för nytillkomna tittare och det är ett medborgarskapsmoratorium Vi måste få ett medborgarskapsmoratorium på plats, annars kommer ingenting annat spela någon roll, för då öser vi medborgarskap och därmed enorma problem, öser vi medborgarskap över de här probleminvandrarna som har kommit hit och haft uppehållstillståndet nu äntligen då, enligt, enligt deras, sätt, deras sätt att se det, får möjlighet att få medborgarskap. Då ökar vi ju problemen och försvårar återvandringen, för det kommer vara svårare att återvandra dem med medborgarskap av en mängd olika skäl än de med uppehållstillstånd. Och utvisningar, det är ju sådana som här är här illegalt, det är inte återvandring, jag skiljer på utvisning och återvandring. Så vi har det klart också. I år har vi, Sverige, inte jag och inte ni, vi vill inte det, men Sverige som land, vi har givit fram till och med oktober 45 000 medborgarskap och till i huvudsak europeer. Om ni kollar på bilden jag lägger upp här nu så ser ni också vilka de största grupperna är. Det är inte europeer och definitivt inte nordbor. Och sen då, om vi kollar på fler negativa saker, ända till första augusti ska den här utredningen pågå. Nej men, det är ju helt otroligt! Det finns ju redan exempel på hur frivillig återvandring fungerar i Danmark och säkerligen en del andra europeiska länder också. Det kan inte ta så här lång tid! Omöjligt! Maximalt en till två månader, kanske tre då beroende på lagstiftningsprocesser och kanske ska kolla hur det här eventuellt skulle kunna budgeteras och så vidare. Men herregud! Jag satt i några veckor och gjorde en skiss, en rätt ordentlig sån och vissa undersökningar. Det kan inte ta så här lång tid, det är ju ett skämt. Och det är ju för att de borgerliga partierna inte vill Sverigedemokraterna skulle behövt pressa betydligt hårdare här. Men okej, okay, nu är i alla fall återvandring där. Och sen återigen, frivillig återvandring som enskilt verktyg är en utopi därför att det kan bara användas i sam eller samordning med och parallellt med tvingande återvandring. Det är bara då frivillig återvandring kan ses som ett alternativ. Vilket då man skulle kunna ge motsvarande så mycket kostnad att tvångsåtervandra någon skulle man kunna då ge ett frivilligt återvandringsbidrag och sen åker de härifrån. Men det, det, då krävs det att det finns en risk för dem att de tvångsåtervandras och inte får någonting. Sen har vi ett annat problem. Det krävs enorma summor om det här ska fungera. Jag tror, och nu har det ju inflationen dessutom att ta hänsyn till, men tidigare har jag pratat om minst en miljon kronor per individ om vi ska få åtminstone 2000 personer och jag tror inte ens det räcker men om det överhuvudtaget var möjligt att gå upp, nå upp i de här siffrorna så är det minst en miljon kronor per individ plus resekostnader. Säg då att resekostnader är runt 100 000, det kommer inte vara gratis, det kommer fortfarande behövas personal som ser till att åker de här nu, står och tittar, kontrollerar, tar fingeravtryck, DNA, ni vet allt det där som krävs för att bygga ett vattentätt system troligen underdriver jag när jag säger 100 000 per person, men vi säger 100 000. 1,1 miljoner, eh, miljoner då med resekostnader och alla andra omkring kostnader plus 1 miljon kronor rakt in även för att de ska sticka och aldrig mer komma tillbaka. Vi pratar då om 550 miljarder kronor. Fem försvarsmaktskostnader nästan, lite mindre, men ungefär fem försvarsmaktskostnader. Om en halv miljon ska återvandra. Oh. Det är ju helt orimligt, vi har inte råd att säga är det är lugnt, vi kan skuldsätta oss. Nej! Vår ekonomi är extremt fragil, vi ska inte bli Grekland 2.0. Då blir vi ju ett tacksamt mål för globalisterna och de lyckas genomföra sin agenda ändå. För kom ihåg det, invandringen i sig är inte, ä, ä, alltså, det är ju inte det de vill, det är inte det som är den egentliga agendan, det är bara ett verktyg för att uppnå den agenda global, globalisterna vill, nationalstaternas upplösning, mer makt, till olika supranationella eh, organ. Och, och framförallt storföretag får större inflytande och möjligheter att köpa upp, vad vet jag, vattensystemen i länderna, vattenavlopp och eh, få köpa upp, eh, privatisera polisen kanske, privatisera, vad vet jag, försvarsmakten och så vidare för att öka sin egen makt. Vi måste, man måste här, eller förstå det att det här riskerar att få dem att uppnå sitt mål ändå. Den här förståelsen måste man ha och därför är tvingande återvandring tvunget, därför det är mycket, mycket billigare. Och vinsterna kommer direkt. Vi får en nettovinst på en gång medan frivillig återvandring, då pratar vi ju flera årtionden innan vi får tillbaka den här investeringen och när vi behöver belåna staten upp över örnen, där vi redan har kommuner som är belånade upp över örnen och privatpersoner som är belånade upp över örnen. Det fungerar inte, det är inte seriöst, det är inte ansvarsfullt. Sen går det såklart att fuska med det här systemet, framförallt givet det identitetsfusk som pågår. Och den infiltration av klaner som vi har i det här systemet. Och är det så här stora summor, en miljon per individ vi pratar om, ja då kommer det att dras, då kommer de kriminella att dras till som flugor till hästskit. De kommer ju vara där och försöka fuska så mycket de bara kan för att en person ska åka iväg, använda sin andra, tredje, fjärde identitet och ta de här pengarna om och om och om och om och igen och kanske lyckas ta sig in ändå, tillbaka som legal invandrare, vad vet jag? Det finns en oerhörd risk med det här. En oerhörd risk med det här. Det spelar ingen roll vilka kontroller man har därför att de kan ta sig tillbaka ändå. Men finns det inga pengar att hämta, vilket det inte kommer finnas i ett tvingande återvandringssystem, så kommer inte det här vara ett problem för de flesta kommer att tvingas hem och inte åka hem frivilligt. Även de frivilligt också kommer finnas, men det kommer inte vara de här enorma summorna som gör att de kriminella, i alla fall inte i någon större utsträckning, kommer att vara intresserade utav det. Nåväl, sammanfattningsvis då. Steg i rätt riktning. Vi ser att det går framåt, men nu måste vi hålla kursen, inte nöja oss, sätta ännu mer press på våra politiker för att få effekt. Och som jag sa, medborgarskapsmoratorium är det enskilt viktigaste här och nu alltså tillfälligt stopp för utlänningar att överhuvudtaget kunna få medborgarskap. Tillfälligt stopp på det fram till dess nya, ni, nya medborgarskapslagar är upprättade. Och det här medborgarskapsmoratoriet skulle kunna tas inom några månader från det att regeringen bestämmer sig idag att nu ska det genomföras så är det genomfört. Jag har exemplifierat tidigare med den ti, eh, tillfälliga migrationslagstiftningen som är en mer komplex eh, eh, lagstiftningsprocess där man skyndade på processen och enormt jämfört med hur lång tid det brukar ta, så det går. Jag har tagit upp det här flera gånger, jag tänker inte ta upp det här igen för då blir det ännu längre avsnittet än vad jag hade tänkt. Men! Mer press måste sättas från mig, från er och alla andra och jag vill inte vara den här... Det var samma sak när jag sågade tidavtalet, vilket jag uppenbarligen fick rätt i, det var inte så bra som folk trodde. Sluta vara så överdrivet glada varenda gång det kom så här, Ja, var nöjd! Ja, det är jättebra, det är ett steg i rätt riktning men det räcker inte! Jubla inte som att NU ÄR DET ÖVER, NU HAR VI VUNNIT, TITTA NU ÄR DET ÖVER, VI HAR VUNNIT, NU, har vi... nu KOMMER ALLT BLI BRA, HEJA JIMMY, JIMMY BÄST! Nej! De gör det här för att de är tvungna, för att de blir pressade. De hade velat göra det här långt senare annars. Fortsätt pressa, fortsätt pressa, fortsätt pressa, var inte nöjda. Vi kan vara nöjda när återvandringen är slutförd. Då kan vi sätta oss ner och säga JA! Nu är vi nöjda, inte en sekund innan det. För då tar inte du som väljer ditt ansvar i en demokrati, för du kan inte bara skylla på politikerna om du aldrig någonsin sätter press på politikerna. Det var allt för idag, tack så mycket, hejdå!